Ljuset tar form av en dimma som just nu sprider sig upp mot de norra delarna av landet. Vi ber därför allmänheten att hålla sig inomhus. Nu kommer jag ihåg att du ska sitta och plugga hela kvällen så att du fixar tentan imorgon. Och kom inte på tanken att vara ute och festa eller någonting. Nej, varför skulle jag göra det? Hallå? Ska du sitta där hela dagen, eller?